Då ska jag lösa den här med ett grafritande verktyg och svara i tre decimaler. Då trycker jag 5 igen för graf. och Då ser jag ju den tidigare uppgiften finns här. så Jag trycker delete. och Så trycker jag delete så där så att den blir ren. och Så skriver jag vänstersidan här som en funktion. Så 49 000 gånger x upphöjt till 5. och Sen skriver jag 35 000 som funktion nummer 2. Och så Sen ska jag försöka gissa vad det här xet ska vara. Och Här så ser jag det. 49 000 gånger någonting uppåt till 5. Så här har vi någon förändringsfaktor som jag ska räkna ut. Och Eftersom svaret här blir mindre så måste det här xet bli ett tal som är, som är mindre än 1. Så när jag ska skala det här så trycker jag då X. Förlåt, jag trycker Shift. Och så väljer jag B window F3. Och så sen kan vi ta det här från 0 till 2. Oj Vi ska ta det från 0. 0 till 2. Sådär. Och så sen ändrar jag ingenting på Y-axeln. Men jag vet att jag vill ha skärning vid 35 000. Men det ordnar jag till sen. Så jag trycker Shift här. Och så väljer jag draw. Så Så ser jag bara en del av kurvan. Sen trycker jag då shift och zoom, f2. Och så väljer jag auto. Sådär. Så ser jag det att jag får den här högersidan, 35000 där. Och så ser jag någonstans så skär den här borta. Det är väldigt lågt. För att undvika att jag inte ska se så trycker jag pil uppåt några gånger så där. Och så sen tittar jag på skärningspunkt så trycker jag shift Gsolv Intersect och så ser jag 0,9349 så svar. X är ungefär lika med 0,93 och så står det 4,9. Ska jag svara med tre decimaler så är det där den tredje decimalen och så ser jag nian ska jag höja fyran till en femma. Så 0,935.